Hjärtligt välkomna, och det är ett stort nöje att få presentera då Jonas Andersson här, nätverksmotor inom Dataföreningen Sverige samt vd och analyschef på Herbert Nathan och Company. Vi hälsar honom välkommen med en applåd, tycker jag. Tack för det. Det hörs bra. Ja. Som sagt, jag heter Jonas Andersson och har som bakgrund att jag har jobbat med investeringar i snart 25 års tid utifrån både leverantörs- och konsultperspektivet. Jag var IT-leverantör i lite drygt 10 års tid. Var ute och sålde och implementerade IT-system. Och valde för drygt 15 år sedan att lämna leverantörsbanan för att istället övergå till att bli kundens rådgivare och stöd i samband med upphandlingar. Jag jobbar idag på en firma som heter Herbert Nathan & Company. Vi är ett 20-tal konsulter som finns i de nordiska länderna. Förutom att jag arbetar med upphandlingar till vardags så är jag nätverksmotor i det som heter Dataföreningen Sverige. Dataföreningen Sverige är en intresseorganisation som verkar för att vara kompetenshöjande. Det började en gång i tiden som en förening för dataintresserade personer. Idag har vi fått en mycket större bredd där föreningen är till för två målgrupper. Dels de som är yrkesverksamma inom IT, men också de som i sin vardag påverkas av IT. Och det är egentligen alla. Så dataföreningen är på väg att få en väldigt bred målgrupp. Vi är runt 15 000 medlemmar och har ungefär ett hundratal nätverk över landet där vi delar upp oss i intressegrupper. Och nätverkandet är umgängesformen. Vi träffas i form av möten, det är konferenser, det är seminarier där vi verkar för kompetenshöjning, utbildning och liknande. Exempel på nätverk: e-hälsa, e-förvaltning, projektledning, CIO-nätverk, inköpseffektivisering och så vidare. Det handlar inte längre bara om IT utan sånt som berörs utav IT. Jag slår gärna ett slag för att ni ska ta reda på mer information om dataföreningen. Det finns här som utställare på konferensen. Nåväl. Jag ska prata om dialogbaserad upphandling. Som bakgrund ifrån IT-sidan så har man klart synpunkter på hur upphandlingar har genomförts och hur det genomförs idag. Jag ska dela med mig lite grann av erfarenheterna kring det här området och de möjligheter som kommer med det som vi då kallar för dialogbaserad upphandling kontra de modeller vi haft tidigare. När vi pratar om dialogbaserad upphandling så är det egentligen två upphandlingsförfaranden som egentligen kan kopplas till ordet dialog. Det vi kallar för, ska jag vrida lite grann på den här? Ska jag ta bort den så? Nej. Så? Är det bra? Du fixar till det? Okej. Okay. Ja. Förhandlad upphandling och konkurrenspräglad dialog. Två förfaranden. Jag kommer inte att gå in idag på skillnaden just mellan de två förfarandena. Jag bara konstaterar att med båda två de modellerna så har man ett stort utrymme att föra dialog med anbudsgivarna. Och det är det som är syftet med den här föreläsningen. Det finns dock en felaktig bild kring dialog, vad man får och inte får säga. Och tittar vi på när det gäller just upphandling inom IT och IT-system, som jag då kommer lite grann fokusera på idag, inte IT-användning utan IT-system, så är det ett vanligt scenario detta. Man ska göra någon form av en upphandling. Man har bestämt sig för att vi ska ersätta en produkt eller vi ska anskaffa en ny produkt som vi inte haft tidigare. Man har sinnesnärvaro nog att göra någon form av en förstudie på behovsanalys och baserat på det så tar man fram en specifikation som man då kallar för en kravspecifikation. Och så lägger man in en mängd skall- och bör-krav kring den här produkten. Man har stort fokus på den funktionalitet som ska erbjudas i produkten. Och man har ganska begränsat fokus på det som avser leverantören och det som avser implementeringen kring produkten. Utan det är produkten man lägger stort fokus på. Det är ett väldigt vanligt scenario. Om vi då tittar på resultatet ifrån, den är inte riktigt med den här. Resultatet ifrån upphandlingarna ser ofta ut så här. Man är delvis nöjd med den produkt man köpte in. Man är delvis nöjd med leverantören. Man har oenighet, ofta ganska stor oenighet om vilket kravuppfyllande man har. Man tolkar
tolkar kraven på olika sätt, kund och leverantör. Och när jag säger att man är delvis nöjd med leverantören så innebär det också att då är man också delvis missnöjd med leverantören. Det är baksidan. Man blir missnöjd med implementeringen om man inte är enig om kraven och man får en missnöjd organisation. Det här leder ofta till att man får en kostnadsökning utav projektet och en förlängd tidplan. Och inte sällan så är det överprövning. Överprövning kan man få ändå. Men det här är en ganska vanlig bild när det gäller IT-upphandling eller upphandling av IT-system. Tre grundläggande orsaker. Dels är det så att vi anser att det finns en brist i kunskap om vad egentligen upphandling är för någonting när det gäller IT-system. Den mest naiva inställningen är att upphandling av IT-system innebär att jag ska köpa ett IT-system. Det är så pass fel det kan vara. Visst är det så att man ska anskaffa ett system, men det man egentligen är ute efter är faktiskt att implementera en systemlösning som kommer att förändra tillvaron för väldigt många användare. Och det är egentligen den förändring man vill åt med nyttoeffekterna som kommer att uppstå i samband med att vi inför lösningen. Så det är egentligen viktigare än om funktionen är grön eller gul. Men man lägger i princip all fokus på funktionalitet och systemet, vilket är fel. Så där finns en felaktig bild kring vad är upphandling. Vi behöver en inköpare. Det är inte alls en inköpare. Vi behöver någon som förstår hur det här kommer att realiseras. Det är det som är vårt behov. Baserat på att man har lite annat fokus än vad man kanske borde ha så får man därmed felaktiga förberedelser. De förberedelser man ska ha är inte enbart för själva systemet utan för själva införandet och nyttorealiseringen. Och därmed så får man en bristfällig grund för själva upphandlingen. Till det kommer att man har alldeles för lite dialog med anbudsgivarna under upphandlingen. Vanliga citat eller felaktiga bilder av upphandling. Man tror i princip att man inte får prata med leverantörerna under upphandlingen. Man är livrädd för att säga för mycket. Tyvärr är det så att det finns en överdriven tystnad kring det här. Och man kan nästan se en stolthet ifrån upphandlare att vi lyckades genomföra upphandlingen utan att prata ett ord med leverantörerna. Och det är ju nästan ett tjänstefel fast man kan vara stolt över det. Det är en felaktig inställning och den baseras ju på att man tolkar ju texterna lite för snävt och man tolkar dem betydligt mer snäva än vad som egentligen står i texterna. Men man är rädd för att göra fel. Och tittar man lokalt inom kommuner och landsting och andra offentliga myndigheter så ser man att den interna processen är inte riktigt rätt kontra till vad som egentligen står i lagtexterna. Man är rädd för dialog, vilket är synd. Om vi då pratar om vad som normalt sett ingår när man upphandlar ett IT-system. Ja, självklart så ingår det att man ska upphandla en applikation, en produkt på något vis. Men det är väldigt sällan det stannar där. Väldigt ofta så omfattas upphandlingen av minst två eller tre saker till. Och vad är det då som ingår i det här paketet? Ja, applikationen. Dessutom så ingår ofta att man har ett underhållssupportavtal. En tjänst som är till för att man ska kunna uppgradera, växa med produkten, få support under flera år framåt. Ett eget avtal i sig. Det är ofta ett implementeringspaket där kanske tusentals konsulttimmar ska läggas ner för att konfigurera, sätta upp, införa produkten och realisera det man är ute efter, de förändringar man är ute efter i verksamheten. Och kanske som en del av implementeringen, eller som en egen del, har man också valt att göra tillägg i form av kundunika anpassningar eller integration eller teknik på något vis. Så det är ganska stor förändringsbit som finns med i själva upphandlingen förutom själva produkten. Tittar vi på applikationen i sig så kan den medföra ett ganska stor förändring i arbetssätt. Det är ofta syftet, grundsyftet. Det är väldigt sällan man byter ett mot ett utan ett ska bli tre på något vis. Man vill effektivisera och förbättra sin verksamhet. Och det medför att vi ska förändra hur vi arbetar idag. Tittar man på underhållssupport så är det inte alls säkert att vi med den nya produkten kommer att förvalta och driva och utveckla vår verksamhet på samma sätt imorgon som vi gjorde igår. Därför att vi kanske med den nya produkten får helt nya möjligheter. Vi kanske passar på att lyfta vår kompetens i verksamheten som gör att vi har ett annat synsätt kring processägarskap, förvaltning av produkterna. Det är också med i den här problemställningen på något vis. Det som kommer att hända när systemet är infört. Implementeringen är ju oftast avsevärt mycket mer betungande än vad kunden kanske tror. Det finns en naiv inställning kring att ja, men vi ska ju ha ett standardsystem. Det kan ju inte vara så svårt.
Låt mig ta exempel i Danmark. När det gäller konkurrenspräglad dialog så är det en upphandlingsform som inte används så värst mycket ännu på den svenska marknaden. Men vi ser att den används väldigt mycket i Danmark. Där upphandlar man till och med ekonomisystem med konkurrenspräglad dialog. Och normalt sett så säger man att konkurrenspräglad dialog det ska användas för något som är väldigt komplext. Ett standardekonomisystem anses ju inte vara speciellt komplext. Men om vi beaktar det införande som kommer med systemet, då kan det vara oerhört komplext. Det är många tusen användare, det är många delar som ska integreras. Det blir ett svårt projekt. Därmed så är det komplext och därmed så fungerar det alldeles utmärkt att prata med konkurrenspräglad dialog i upphandling. Man måste tala om vad ska det här systemet leda till. Inte exakt vad det ska innehålla, vad ska det leda till. Integration och utveckling. Det är inte alls givet att det system vi nu ska införa ska baseras på samma plattform vi haft tidigare. Vi kanske passar på att förändra vår styrning kring IT, hårdvarustrategi och liknande. Det finns många frågeställningar runt omkring systemet som är relevanta att ta hänsyn till när vi pratar om en IT-upphandling. Låt oss då titta lite grann på sammanhanget när man upphandlar IT-system. Det finns ett nuläge, oavsett om man är en privat eller offentlig verksamhet, så finns det ett nuläge på hur det ser ut i verksamheten. Vi har ett nuläge när det gäller hur vi styr och leder vår verksamhet. Det kommer ju antingen beroende på ägarna eller styrelse eller ledning eller vad det är som driver verksamheten. Regelverk för vilka incitament har vi för att driva verksamheten. Det ser ut på ett visst sätt. Vi har vår organisation och våra processer som är utformade på det sättet att det ska kunna ge oss de mått och styrning som vi vill ha. Och vi ska kunna mäta och följa verksamheten på ett effektivt sätt. Vi har vårt IT-stöd som ska stödja processerna. Och vi har vår kultur och människor som sitter i väggarna. Hur vi hanterar vår personal, hur vi bemöter våra kunder, hur vi möter våra leverantörer. Det här hänger ihop. Man kan väldigt sällan förändra en pusselbit utan att de andra pusselbitarna förändras samtidigt. Det är ett nuläge vi har. Förhoppningsvis har vi också någon form av en vision. Vad är det vi vill uppnå med vår verksamhet rent generellt? En vision är framåtriktad. Den talar om vad vi ska nå om ett par års tid. För att nå en vision eller nå ett mål så måste man vara förändring. Man kan aldrig konstant nå ett mål utan det krävs förändring. Om vi accepterar att vi har en förändringsprocess framför oss och om vi accepterar att de här pusselbitarna hänger samman. Vi kan inte förändra styrning och ledning utan att vi faktiskt påverkar processerna. Vi kan inte förändra processerna utan att IT-stödet påverkas. Vi kan inte byta ut IT-stödet utan att andra påverkas. Det hänger samman. Samtidigt så lär vi inte orka byta ut allting samtidigt. Vi kan inte både göra styrning och ledning och processer och IT-stöd och kultur på en gång för då går vi under. Utan vi måste fundera igenom i vilken ordning tar vi vad. Den intressanta frågeställningen då i sammanhanget är, har vi en plan på när vi bör göra vad? Just nu så står vi ska upphandla ett IT-system. Är det då rätt att börja med att nu ska vi köpa ett system, vi ska införa det och sen ska vi förändra våra processer och sen ska vi förändra vår styrning och ledning och sen ska vi ändra kulturen? Är det rätt ordning? Eller borde vi kanske först börja med att förändra processerna så att vi ger en möjlighet att införa ett nytt system och sen ha styrning och ledning? Eller ska det vara en annan ordning? Och här är budskapet egentligen att här finns det inget rätt och fel. Men däremot så är det exceptionellt kritiskt att man har tänkt igenom var befinner vi oss, vart är på väg. Och det måste också anbudsgivarna förstå så att de vet vad är det vi går in i. Vi går in med ett systemlösning, men vart står ni, vart är ni på väg, vad ska vi egentligen förändra, på vilket sätt ser förutsättningarna ut. Några kritiska frågeställningar när det gäller IT-system i dess korthet. När det gäller applikationen, har vi egentligen talat om vilka vi är? Har vi talat om vilken typ av användare vi har? Vilken målgrupp av användare vi har idag och vilka vi kommer ha imorgon? Har vi definierat vilken IT-mognad vi har? Klarar vi av att ta till oss moderna systemstöd eller krävs det utveckling, förändring på något vis? Krävs en omorganisation för att kunna tillämpa systemen? Har vi definierat vilka mål vi har med det som ska införas av systemet och effekten av det? Låt oss titta på nästa steg, under och support. Har vi beskrivit vår organisation, hur den ser ut idag, hur vi styr, driver, förvaltar våra applikationer? Har vi talat om hur den kommer att se ut imorgon, hur den kommer att förändras? Har vi definierat på vilket sätt vi behöver support, på vilka arbetstider, är det dygnet runt, är det jour, eller hur ser det ut egentligen? Vilken kompetens har vi idag, vilken bör vi ha imorgon? Hur ska vi fördela ansvaret mellan oss och leverantören i det här långsiktiga samarbetet? Är det självklart att det ska se ut imorgon som det gjorde igår? Och så vidare.
teknikintegrationer? Har vi beskrivit våra plattformar? Har vi beskrivit vår säkerhet? Har vi beskrivit hur det ser ut i branschen? Vart vi är på väg? Vilken förändring vi har? Har vi talat om hur vi ska föra över data från det gamla till det nya systemet? Det finns ju oerhört många frågeställningar. Nästa steg, och då kommer vi in på den svåra, implementeringen. Har vi någon uppfattning om vad implementeringen kommer att innebära? Vi ska köpa ett system, det vet vi om. Vi vet ungefär vad vi vill ha i systemet också. Men hur ser vår organisation ut under införandet? Vilka kommer vara delaktiga i införandet? Vilka kommer att leda införandet? Kommer det konkurrera med andra projekt som pågår samtidigt? Hur ser vår ansvarsfördelning ut mellan oss och leverantören? Är det självklart att vi ska gå på den ansvarsfördelning som leverantören föreslår? Eller bör vi vara mer proaktiva? Och vad händer om vi inte uppfyller de här ansvaren? Hur ska vi genomföra tester? Hur ska vi genomföra kvalitetssäkring? På vilket sätt ska vi leveransgodkänna? Och så vidare. Ska vi sätta oss i händerna helt på leverantören eller har vi en egen uppfattning om detta? Det finns oerhört många frågeställningar som normalt sett kommer upp när det gäller upphandling av IT-system. Utmaningen är ju då att med en upphandling säkerställa, har vi fått med allt som är relevant så att anbudsgivarna kan lämna ett korrekt anbud som är ändamålsenligt och vi därmed kan ta ett beslut. Har vi säkerställt att vi beskriver vår verksamhet på rätt sätt och vet vi egentligen vad vi faktiskt själva vill uppnå? Har vi en klar bild av det eller är vi osäkra? Många frågor. Det enda sättet som vi ser att faktiskt få ett svar på det här är att, eller få en lösning på det, är att man har dialog med leverantören under upphandlingen. Dialog, dialog, dialog. Jag kommer nu att ta en väldigt, väldigt enkel schematisk bild på hur det kan se ut. Det finns inga strikta regler på exakt hur man gör en dialogbaserad upphandling. Det finns olika modeller. Det här är ett förslag. Fyra steg. Inbjudan, anbud, dialog och slutbud. Dialog kan komma tidigare, men det här är ett förslag. Inbjudan ser ut som den brukar göra. Man har bakgrundsfakta. Man tar fram ett antal kvalificerande krav för att värdera fram vilka anbudsgivare som bör vara med i den här upphandlingen. Man beskriver översiktligt sin produkt eller sitt produktbehov, men man går inte ner i detaljer och funktionalitet och krav när det gäller produkten. Det undviker man. Steg nummer två. Vi går in i anbud. Vad det handlar om där är att börja ta fram specifikationerna. Och då undviker jag ordet krav. Vi pratar inte längre kravspecifikation. Vi stryker det ordet. Inga skall, inga bör. Vi pratar om specifikation. Vi talar om vad det är vi behöver. Det kan vara 200 specifikationer, det kan vara 600, men det är specifikationer. Och det kan vara på applikationen, det kan vara på teknik, det kan vara på avtal, det kan vara en implementering, det är specifikationer. Baserat på det materialet som vi skickar ut så får leverantörerna lämna vad vi kallar för preliminära anbud. Det preliminära, de är inte bindande. Och vad är då syftet med det? Det innebär att vi ganska tidigt får en uppfattning om vilken uppfyllande grad tror leverantören själv att han eller hon har utan att de behöver binda sig vid det. Det sätter en nivå så vi får en bild av leverantörerna. De tar också med ett estimat när det gäller omfattningen på implementeringen, pengarna och komplexiteten i projektet. Så att vi ganska tidigt kan gå hem och börja bygga en organisation för det som komma skall. Även om det här är preliminärt så ger det oss väldigt bra fakta för att kunna förbereda inför det som blir efter det att avtalet är tecknat. Men det är preliminärt. Sedan börjar vi själva dialogfasen. Och då är tanken att vi har fått in anbud från samtliga leverantörer där de talar om sin uppfyllande grad eller leveransfråga på de här specifikationerna. Då går vi in i systempresentationer, användbarhet. Vi har möten kring funktionalitet, vi har möten kring underhållssupport, vi har möten kring teknik, vi har möten kring avtal, vi har möten kring implementering, projekt, införande, kvalitetssäkring och så vidare. När det är genomfört så har vi definitivt fått en radikalt ökad insikt om vad vi är på väg emot och vad vi egentligen kanske borde ha med i specifikationerna. Vårt första angreppssätt, det var ett preliminärt, nu har vi fått en definitiv specifikation. Man tar inte fram specifikationen i samråd med anbudsgivaren, men baserat på den dialog och resultatet och den kunskap man har fått så kan man då formalisera och få ett definitivt underlag. Och då kommer vi till steg nummer fyra som är själva slutbudet. Baserat på de definitiva specifikationerna, då inkommer leverantörerna med sina slutbud. Och då handlar det mer om leveransåtagandet och ett pris. Och kanske inte en uppfyllande grad egentligen. I korthet så är förslaget så här.
man kan göra på andra sätt, men det här är ett förslag som har tillämpats och fungerar väldigt väl. Kvalificering, preliminära underlag, anbud, preliminärt anbud, förfining av specifikationerna. Och det fina är då att man har väldigt stor frihet att faktiskt radikalt förändra sina specifikationer, för de är preliminära. Vi kanske hade 300 behov från början, nu har vi 500 behov. Därför att vi har förtydligat dem och förbättrat dem. Och då är vi också mer säkra på att leverantörerna kommer lämna anbud på rätt sak. Man ska komma ihåg att IT-upphandlingar, som många andra upphandlingar, är en mognadsprocess. Där man under resan får en väldigt ökad insikt. Det är väldigt få kunder som har så pass hög kunskap om exakt vad man ska upphandla och hur det ska införas. Att man kan det här. Utan det här är någonting som man lär sig under resans gång. Och den upphandlingsformen ger utrymme för att kunna få den ökade insikten. Och faktiskt kunna ändra vägriktningen lite grann under resans gång. Det är ofta så att kunden har en ganska god bild på spesnivå. Ungefär vad vi behöver. Det är den här ritningen. Det är det här vi tror oss behöva. Men tanken med dialogformen är att efter det att man har kommit i mål med dialogen, så har man fått en mer holistiskt perspektiv på vad det egentligen är man ute efter. Man går från en slags tvådimensionell till tredimensionell bild av vad vi behöver och dess omgivning. Och det är en bild som både vi och leverantören eller anbudsgivaren har behov av att ha för att kunna lämna ett korrekt anbud. Och dessutom kunna förbereda för det som ska bli implementeringen. För det är inte den som avgör om det var framgångsrikt eller inte. Inte vilket köp vi gjorde på själva produkten, utan det är själva införandet. Allting handlar om att man ska skaka hand. Vi är eniga med oss själva internt och vi är eniga med anbudsgivarna om att vi har rätt specifikation. Vi vet vad vi vill ha och vi lämnar ett anbud på rätt sak. Vi skakar hand hela vägen fram. Motiven för att då göra den här dialogbaserade upphandlingen. Kunden får en radikalt ökad förståelse för vilken effekt det här systemet kommer att få på verksamheten. Och vi kanske hade något felaktig bild från början. Den har blivit bättre nu när vi dessutom vet exakt vilka leverantörer vi har på banan. Leverantörer får en mycket bättre problembild. Vi får själva en bättre insikt internt i huset. De förväntade effekterna kommer i fokus och inte funktionerna, vilket är fel fokus. Man får en avsevärt mycket bättre specifikation. Absolut minskad risk om oenighet om tolkning av specifikationerna, för de har man ju i princip haft fram i dialogen med leverantörerna. Mer sannolikt att man hittar rätt leverantör och man får en avsevärt mycket bättre implementering. Det är det som är själva poängen med den dialogbaserade upphandlingen. Finns det då en baksida? Ja, det kanske det kan göra. Åtminstone någonting som jag kallar för viktigt att beakta. Dialogbaserad upphandling kräver ett ganska stort engagemang. Både från kunden som upphandlar och från anbudsgivarna. Man lägger väldigt mycket tid på den här dialogen. Det kan vara både 10-15 möten man har per anbudsgivare. Vilket tar tid givetvis. Det kräver en väldigt stark projektledning. Man måste ha kunskap och förståelse för området. Man måste vara väldigt proaktiv i sin dialog för att styra själva upphandlingen. Det förutsätter en viss erfarenhet från området. Men bilden efter många års upphandling från egen del är att det här ger ett väldigt bra resultat under själva införandet. Och det är det man mäts på. Man mäts inte på själva köpet av produkten. Dialog är framtid. Därmed så tänkte jag avrunda. Ska få en blomma redan nu så jag inte glömmer det. Men tack så mycket. Tack. Vi har tid för frågor faktiskt. Och jag tänkte själv ta ordet och fråga. Hur säkrar man lika behandling i förhandlad upphandling? Hur har ni gjort? Som jag är med på den här bilden så säger jag också det att en utmaning med dialogbaserad upphandling är att det krävs en väldigt stor disciplin både vid kommunikation och dokumentation. Så att det är inte svårare egentligen med dialogbaserad än en vanlig upphandling, men det blir oftast mer som ska dokumenteras för alla ska få samma information. Men tyvärr så är man ju väldigt rädd idag att oj, tänk om vi säger någonting där som vi inte säger där. Men det går att hantera, men det kräver lite struktur och disciplin. Okej.
Så att gör man rätt så halkar man inte. Det är din uppfattning. Absolut. Mm. Så hade vi en fråga där nere. Varsågod. Vi har en mick här, ett ögonblick. Kan vi skicka ner den? Ska vi se så att den är på. Annars får vi hjälp av tekniken där nere. Ja, hej. Rätt ska vara rätt tycker jag för det första. Det finns ingenting som heter dialogpräglad upphandling. Konkurrenspräglad dialog. Utan det är konkurrenspräglad dialog, ja, precis. Eller förhandlad upphandling. Sen att ha kvalificera då i första fasen här. Vad är det vi ska kvalificera där? Tyvärr har vi en lagstiftning som styr oss ganska mycket. Yeah. Den här funktionen, den här tycker jag fungerar väldigt bra i den privata världen. Men i den offentliga världen så tillåter inte den här utökade dialogfunktionen som du beskriver här i den omfattningen. Så ha 3 stycken anbudsgivare och ha 30-45 möten med varje. Varje ska vi diskutera detaljerade krav, detaljerade funktioner, detaljerade lösningar i implementationen. Det är, tyvärr är det ett omöjligt projekt att driva det. Kan man göra med en efter han är kvalificerad. Då kan man köra det med inte så. Men köra det med 3-4 går inte. Jag konstaterar nog att vi har olika uppfattningar. Men det beror också på hur man... Ja, men det är frågan om resurser. Det är ju frågan om resurser. Att vi har absolut en grupp då som består i min organisation av 15 personer som engagerar i ett sånt här projekt. Att ha de 15 personerna till 45 möten under en period på... Ja, det blir ju ett 2-årsprojekt minst alltså. Om man ska gå hela fasen. Vi kan samtidigt vända på det. Vi har ju tyvärr i media rätt många artiklar kring projekt, infallprojekt som inte går bra. Och de pengarna som är i de sammanhangen är ju ofantliga. Och frågan är vad som är kostnad och nytta i det här sammanhanget. Är det värt att lägga lite mer tid för att faktiskt lyckas med ett införande och få en nöjd organisation? Eller ska vi bara mätas på att vi lyckas genomföra upphandlingen på x antal månader? Är det det som är väsentligt? Finns det fler frågor? Är du nöjd med svaret så länge? Kan vi skicka fram micken hit då? Jag kan ju bara bekräfta det du säger. Att vi har ju kört upphandlingar kring sourcing, outsourcing av olika verksamheter då, bland annat driften, och inte gjort det med en konkurrenspräglad dialog. Sen har vi upphandlat kommunikation som tjänst som en konkurrenspräglad dialog. Och där har vi sett effekten att vår efterfrågan har ju liksom införlivats i implementeringsfasen. Vi har absolut inte haft de bekymren som vi haft tidigare. Vad roligt. Carl Cederskjöld, varsågod. Tack. Jag tänkte fråga dig, tack förresten för en alldeles utmärkt bra genomgång som även en lekman kan begripa sig. Jag tänkte fråga dig, när man nu gör den här så att man har, som den första frågeställaren sa, att säga, 3 stycken anbudsgivare och man ska göra den här processen transparent med alla ja. 3. Är det inte så att när man kör det här upplägget så är det ju inte säkert att alla 3 är kvar i slutet? Därför att när man absolut börja specificera, gå igenom, diskutera ja. Implementeringsfrågor och ja. Så vidare, så kan det helt enkelt vara så att någon arbetsgivare helt enkelt säger att nej, eftersom även som du säger leverantören lär sig i processen ja. Kommer fram till att nej, det här är inte för oss, det, ja. Vi har inte resurserna, det blir för dyrt, vi kan inte lämna ett rimligt pris och så vidare. Och det tycker jag är en fördel att man har möjlighet att faktiskt från båda parters sida kunna plocka av på banan. Vi ska inte behöva dra med oss 3, 5 eller 7 hela vägen fram om det inte finns mening med det. Syftet med den dialogbaserade är ju att om jag börjar från början med ett avtal så har jag ju en tolkning kring att ja, men det här kommer vi nog kunna lösa på något vis. Men under resans gång så inser vi att det här blir för svårt. Då vill man kunna kliva av. Man vill också själv som anbuds eller som upphandlande enhet kunna ge den rekommendationen att nu är vi nog på väg mot ett område där ni faktiskt inte kommer klara er. Och så kan man plocka av. Så man med det så jag tycker det är alldeles utmärkt. Det sparar ju tid på båda parter. Så jag hoppas att det är någon som är kvar på slutet. Följdfråga, kommentar? Ja, nej, det är ju intressant sista du säger. Därför att jag jobbar en del, jag vet inte så mycket om IT i och för sig, men jag jobbar en del som rådgivare åt Capgemini. Och det är ju faktiskt projekt som man har sett att du talar om projekt som har kostat fruktansvärda pengar och inte blivit något.
att ibland kan komplexiteten i projektet vara så hög. Det är en bransch där det går så fort i utvecklingen att man blir lite fartblind, va? Och då orkar inte leverantör, någon leverantör levererar som köparen faktiskt har letts att tro att han ska kunna få. Nej. Men då får man ju som finnen säger göra om. Ja, precis. Jag har precis nyligen slutfört själv en upphandling av patientjournalsystem för Göteborgs stad. Man kan säga att det är rätt komplext. Och vad införandet av ett nytt patientjournalsystem betyder för en stor stad med kanske både 5 och 7 000 användare. Det är gigantiska projekt. Även om patientjournalsystemet i sig är inte superkomplexa. Men införandet, det är oerhört. Hade aldrig gått på något annat sätt än att ha dialogbaserad upphandling i det fallet. Jag tror vi har tömt ut ämnet och tiden är också lätt överskriden. Så vi tackar Jonas ännu en gång och tack själva.